Hej och välkomna till Discord Recap, julversionen här. Jag sitter i tomteluva, chatten är här, vi firar jul här just nu. Det här spelas in dagen innan julafton, videon kommer ut efter julafton. Men ni får tänka att vi alla här hälsar god jul till er efteråt och vi kan i alla fall passa på att önska er ett gott nytt år. Hoppas den här videon utav Discord Recap smakar fint här i mellandagarna. Och kom gärna in på min Twitch och följ. Målet var att nå 10 000 följare innan nyår. Vi är några hundra ifrån det. Men ni kan ändå försöka hoppa in. Släng en follow om ni inte redan gjort det på Twitch. Länk under i beskrivningen. Lämna en kommentar till mig uppåt. Prenumerera och allting annat sånt där så ses vi. På streamen helt enkelt. Det blir nästa gång. Njut av video. Det är dags för Discord Recap. Discord Recap. Så skicka in memes och videor i Discorden. Gloten reagerar på Stamsite. Mitt liv genom ert perspektiv. Jag vaknar morgonen, morgon för mig. Klockan 14:00, och vem fan bryr sig? Kanske min tjej, vad vet jag? Men hon verkar ju sova lika bra som mig. Att gå upp på morgonen är inte min grej, för att datorn ligger ju mil från mig. Jag klickar på enter och datorn redigerar, kompenserar, renderar och allt är samma grej. Medans den renderar så sitter jag ju bara här och spelar. Kanske blir jag till och med masserad av tjejen som jag träffade i fredag. Varför har jag aldrig hört den här låten förr dock? Varför har jag aldrig hört den här? Stamsite, that's a banger man. Tiny Toad, liten uppdatering på fanarten. 27 timmar 55 minuter och sketchen är inte ens klar än. Tiny Toad, jag har hört mycket om den här fanarten. Min förhoppning är att vi hinner se den idag. Att vi får se den idag. Part 2 of things I find funny when I should be sleeping. Swallowed a fly. Okej. Okay. So beautiful. Jag gillar hur kameran inte ens rörde sig. Han bara tog den som en hjälte. Stod så här. So beautiful. Och så flög den in. Han rörde inte ens kameran. Gloten, frågetecken. What the hell is this? Gloten. No dejes para mañana. Lo que puedes comerte hoy. Det är några som har snott mitt varumärke här. Jag har varit gloten sedan 2013 och det är nu jag är beredd att berätta för er att jag har också öppnat ett café i Spanien. Så ni får gärna gå dit och köpa lite glutenfritt bröd. Ebba, blev nyss påmind om detta. Jag vill ge stöd till er som har förlorat någon, vill dela med mig om detta. Jag vet att jag inte är ensam, tack. Okej? Okay. This is a dog. A sad dog video. To fly away and the other. Och damn this. Jag trodde faktiskt att du skulle lura mig, Ebba. But that's... Yeah, that's rough times. That is rough times. Att mista ett husdjur är fucking sämst. Det vet jag och säkert många av er i chatten också, ni som tittar. Så, yes! Go hug your animals right now. Joakim van Anka. Fin anka som jag ritade och hellre en kallsup i brunnen än en kank. Yes. Fin anka, Joakim. Emilia har skickat någonting här. Från en Snapchat-grupp. Hej, lever du? Är mobilen inlåst? Är du död? Har du kvarsittning? Sitter du på toa? Äter du morot? När du dörrar, äter du, hoppar du studsmatta, äter du studsmatta, du vet att det inte är hälsosamt att äta studsmatta, grinar du, är du deppig, har antidepressiva, det kallas munk. Walla bror, ej, jag kommer kicka in dörren till klassrum, bror, vad fan, ej, åkt ut till Horndal eller? Det kan han absolut ha gjort, det är fint där. Kom tillbaka, Horndal är för långt för mig att gå. Jag är bara en plåtburk, jag nog, plåtburkar höjer noll kondition, eller vänta, jag glömde, jag låste in i containern i lördags. What? Jag låser upp igen. Så kom ut nu din tomte, jag har munkar. Vem skrev gloten är sämst?
Någon har skrivit att gloten är sämst här. Om du håller med, ta en screenshot till. What is this Snapchat group? Och när sa jag det här? Vad är det här? När har jag sagt det här? Jag kommer inte ihåg när jag sa det här. Jag trodde inte det var jag som pratade först. Sen bara vänta. Part 4 of things I find funny when I should be sleeping. This is a platypus. Trumfilet fick mig. Platypus. Varför har det här blivit en trend nu? Fin anka som jag ritade. Och hellre mer rimmande från Joakim von Anka än att bli körd av en planka. Ankan är fin. Varför skriver såna här dikter i min Discord? Vad händer? Ni är barn. Om era föräldrar hittar vad ni gör i min Discord så kommer ni aldrig få titta på mig igen. Ni tror att ni... Det är jag som kommer få skulden för det här. Förstår ni det? Jag kommer få skulden för att vara dålig influens på alla er. Nej, Ebba. Inte Ebba också. Vi har förlorat allihop. Måste hoppa på den där trenden alltså. Denna fina anka har jag gjort. Och hellre nagelbitna tår i lönnen än glotens brösthår i munnen. Are you sure about that? My god. Vad gör ni? Jag kommer åka dit på det här. Kommer stå i tidningen. Barn funna agera perverst. I streamers Discord. Nej. Denna fina anka som jag har ritat och hellre ett modellbygge i kanalen än att ha myggbordeljen. Nej. Oh, the humanity. Humanity. Oh my god. All right, this is good. This is cool. This is good fanart. Strut Booze. Tack så jättemycket. Väldigt fin. Väldigt fin. I appreciate the fanart. Det här är jag hos tandläkaren. Man ska ta så här röntgenbilder. Jag ska bara sätta den här lilla röntgenplattan här i din mun lite lugnt och fint. Man bara... Och så biter du ihop. Man bara... Ta bilden! Discord recap, men ingen skickar in memes. Vil bara pamina dig om detto insect snickle. Insektsnyckel. Det heter väl det? Lyssna på det här. 10 har skickat in. Discord recap, men ingen skickar in memes. Det är dags för Discord recap. Discord recap. Så skicka in memes, två videor i Discorden. Oh my god. Damn. I'm about to cry, man. 10 with a new intro. Hur fin som helst. Chat, let's give you a hand. Tack så jättemycket Tio för en legendarisk intro. Damn, that was beautiful. Det börjar lagga en Rocket League match. Åh nej. Där knack nästan med. Köpte mig en tidig julklapp, säger Imola Ragazzi. Cred till dem som ser vi har i nyllet. Tjena julfärg, läget? Välkommen. Jättefin. Look at this hoodie, man. Och i nyllet så kan jag säga här direkt att jag ser att det här är
Imola. This is Imola. In his face. Han har Imola inlyllet. Jättefint. Kul. För att, tack för att du köper. Tack för att du köper min merch, Imola. I appreciate that. Vad är det här? This is so cursed. Ebba har... If Gloat was a pony. Nu börjar det bli borderline här. Det här är jättefint. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Jag har aldrig sett... eller har jag sett... Nej, jag har nog aldrig sett My Little Pony. Men jag tror ifall det finns någon pony som ser ut så här. Då kanske det är dags att hoppa in och kolla alltså. This is banger. Jättefin Ebba, tack så jättemycket. Tack, tack, tack. Ni fattar när jag lyssnar på gästavsnittet då det blir som det blir. Okej. Okay. Nu får vi se. Okej. Okay. Gästavsnittet med Matti Mumma alltså i vår podcast. Ja, det här. Hon heter Eva-Lena. What? Bro, what are you talking about, man? Det är kul att Kenny har börjat kalla sig själv för Kenny nu. Eller för Kevin. Eller va? Nu blir jag förvirrad här. Teaser plus update, skriver Tiny Toad här. Main-skissen äntligen klar på 30 timmar och 29 minuter. Då är det bara line art touch-ups, färgläggning och rendering kvar. Alltså, jag är så taggad på den här. Jag är oerhört taggad. Tiny Toad. Men jag tror att vi får se den snart. Så I'm not gonna linger. Merch tips. Bollnäs. Frågan om jag kan sno det från liksom SRL. Det är ju egentligen Svenska Raketligans meme, Bollnäs, i grunden. Jag får fråga ifall vi gör ett samarbete kanske. Kan vi ha Svenska Raketligan X Gloten Bollnäs merch liksom. Den här såg jag på Mattes YouTube tror jag. Han sprang som han aldrig sprungit förut. Han var nästan helt slut. Han tar sig över. Det här passar bra ihop alltså. Gloten. Han kan få ett... Va? Han springer så snabbt han kan. Han springer hela vägen i hamn. Det finns ingen hamn dit han ska, men han springer ändå så snabbt han kan. Han vet inte i vilken tonart som han sjunger nu. Jag vet inte vad det där var. Det där är this is the crossover we want to see alltså. Matte med musik på mina videos. That's what we want to see. Hade inget att göra, okej? Okay? Vad fin han är. Damn, vilken snygging. Kolla. Ooh! Jag tycker liksom I had way too much fun. I had way too much fun with that. Och som Matte, väldigt fin. Ska jag hålla på. Let me guess. Det är Vinja på sista. Oh, it's me! Oh, damn. Hey, but that's so nice. That's very nice. Jag får den att känna sig uppskattad och sedd och omtyckt. Tack så jättemycket, Ebba. Faktiskt. Very nice. Vad är det här? Skulle jag sätta ut... Är det så här jag skulle sätta ut i en anime? Jag tror inte min karaktär har varit omtyckt, alltså. You know, I don't get this meme. So I'm just gonna move on. But thank you. Här har Doggy. Som har anammat den här som profilbild till och med. Det här är Tiny Toads underbara fanart här. Man skulle nog kunna hitta den här på världens tjänstemuseum. I agree. I agree. Tiny Toad, that's it's so good. Vad är det? Imola. Folk går i skolan slash på jobbet. Globen. We stream at dawn, bitches!
Jag gick live vid 12 en gång. Och folk bara, vad gör du? Inte lätt allt, inte lätt. Här har Anton skickat pixel art fan art of my face. I'm a big fan. Väldigt fin. Jag har sett den här förut faktiskt. Du skickar den här i bilder och video också. Så very nice Anton. Tack så jättemycket. Thank you. Stamsite är marre. Gloten är glorre. Det lät inte bra. Medan stamsite och gloten tillsammans blir snorre. Tiny toe. We gotta calm down man. Alltså, we can't be horny on main in my Discord. Let's take it back on notch, okay? Automobilen whoopsie daisy. Germans, whenever you call it a car crash and not automobilen whoopsie daisy. Oh my god. Är klar med ett litet familjeporträtt. Hoppas ni gillar den, säger Ebba. God jul från Ebbas antal familj det här då. I like it very much. Ah, äntligen är granen uppe för i år. Och då kan man väl dra in lite julrim inför jul va, säger Tiny Toad här. Harkel, harkel. Rosor är röda, julgranen är grön. Varför inte köra helikopter för din partner med ditt kön? Skicka en bild på dig för att byta samtalsämne. Hon sa detta. Okej, ska vi se. Oop. Anyways, here's a pic of a streamer I watch. So buzzin. I know, it's a work of art. He looks like Jacksepticeye. Ooh! He's like the hottest man on the internet, boy. I'll take that. I'll take that. Joakim Valanka, ska vi se hur... Oh, hjälp! Hur mycket han kan förvirra mig nu. There is a level of weeb that I can never reach. Det är så här, det är jag. Det är weebs. Och det är Joakim. High up in the sky. Unreachable weebness. It's Finnish kinda. Is it Finnish? Oh, look at the gosh man details, man. Du har fått mitt hår fucking straight on point, man. Tiny Toe, this is amazing. This is amazing. Men du säger att den är kinda done. So I'm gonna keep scrolling. And maybe there's another one. Jag kan göra mitt eget Magic the Gathering card. Med det här nu. Denna fanarten som inte ens är en del av skuggor och så vidare tog 62 timmar och 37 minuter. Jag har ritat seriöst 24-7 och även varit tvungen att klämma in en massa commissions mitt i allt. Och inte förrän nu ser jag att jag glömt färdlägga fickan. Som jag inte heller kommer göra för att jag inte orkar. Men om du... Ja, precis du som sitter och kollar på detta i framtiden vill se det helt färdiga resultatet. Gå då in och kolla på Gloten live då den kommer visas i en framtida stream. Om du missar den streamen kan du väl gå in och titta i mitt Instagram-konto. Den kommer läggas ut på, jag menar Glotens Twitter. Som man kanske lägger ut om man vill. Det kommer jag nog förmodligen absolut definitivt göra. Jag som väntade på Tiny Toads nya målning. Hela min Discord har väntat på det här länge nu, Tiny Toad. Alltså. Messunis anklagar Gloten för att ha snott sitt intro. Gloten. Why are you accusing me? Använder denna bild som tumnagel. Använder denna bild som profil på Discord. Gloten. Jag bytte till den här efter vi spelade in senaste podden. För då satt vi och bytte profilbilder en hel del i det podcastavsnittet. Ni som har lyssnat, ni vet. Ni som inte har lyssnat, vad gör ni? Go listen to the Christmas episode on Spotify. Or YouTube or LinkedIn. Den här julmusiken de kör. Jag vill ha ett Donkey Kong, säger han. Banger. Banger. Jag vill också ha en Donkey Kong när jag är liten. Nej. Squiddy. Oh my god. Okej. Okay. Skulle egentligen göra en julfanart men jag blev inte nöjd så jag fick snabbt komma på något annat istället. Hoppas ni tycker om den ändå. God jul. Man. Oh man. This is me with an axe, yo. And I'm in love with this one. Jag älskar Squiddy att han använder mitt Minecraft-skin liksom i sina fanarts. Oh my. Squiddy, this is amazing. Amazing fanart. Tack så jättemycket. Who you killed though? I killed my own YouTube channel, I think. Här har vi Oskrutt som vanligt. Quick announcement. Denna Discord Recap-video är i stolt sponsor av Vika Bollnäs. True. True that. Tack så mycket, Osk. Och Blitze avslutar hela session här med god jul till alla.
By the way, glot är kort. Are you calling me short? What the hell? I'm not short. Stop it. Tiny Toad. Where is the finalized fan art? Den ska visas nu. It's not done. Mina vänner. Tack så mycket för att ni kollade på det här avsnittet ut av Discord Recap. Juledition. Det spelades in innan jul men det kommer ut på YouTube efter jul. Så ja, ni får tänka er att det är jul som sagt. Vi önskar gott nytt år härifrån i alla fall. Och stort tack till Tio för introt. Stort tack till all fanart, all the videos, all the memes, all the shoots. Gilla, prenumerera. Gör som du vill. Gör som du vill. Det jag vill är att ha dig till min Twitch i 2022. Så vi ses då. Ta hand om er. Merry Chrysler. And happy new. Auf Wiedersehen. Bye bye.